PowerPoint har funktioner så att du kan göra enklare figurer och diagram direkt inne i din presentation. Vill du göra mer komplexa grejer så kanske det är bättre att göra dem i ett annat program och sen klistra in dem i PowerPoint. Men som med allting annat i en presentation så bör det vara enkelt och överskådligt och inte innehålla för mycket. Så det kan vara en bra idé att prova om du kan göra dem inne i PowerPoint. Och de här funktionerna, de ligger faktiskt inne i layouten i rutan för innehåll. Om vi börjar med att titta på det här med figurer så heter det i PowerPoint Smart Art. Så jag klickar på den lilla pilen infoga Smart Art-grafik. Och här finns massor utav olika typer av figurer man kan göra. Och de är väldigt lätta att hantera. Det är bara att välja en och så skriva i vilken text man vill ha i de olika rutorna. Om man klickar på en så får man dessutom en liten förklaring här av hur de kan användas. Jag tänkte göra en liten processpil här, så jag klickar på den och sen så klickar jag på okej. Och då hoppar det in en processpil här och jag kan bara börja skriva i den här textrutan som lägger sig bredvid den text jag vill ha. Om jag trycker Enter här så jag får en ny punkt så blir det också en ny ruta i min figur. På det här viset. Och om jag tar och plockar bort den texten igen, jag markerar den och så trycker jag Back, så försvinner den rutan. Så de här figurerna de anpassar sig alltså efter den text jag väljer att lägga in här. Nu var det här en väldigt enkel figur med bara en nivå på. Men i många av de här figurerna så kan man dessutom lägga in texten på två nivåer och så förändras figuren efter det. Jag tar och stänger den lilla textrutan så länge. Om jag skulle vilja ändra texten så kan jag antingen göra det inne i en figur eller så kan jag trycka ut textrutan igen. De här SmartArt-grafiken, de har färdiga inställningar här som hänger ihop med det färgschema jag har valt för presentationen. Så att om jag trycker här på ändra färger så kan jag ändra till olika färgscheman och sen så kan jag här prova olika designer av den. Och se vad jag trivs med. Jag tror att jag gillar den bäst. För att göra ett diagram så börjar jag på liknande sätt. Jag har valt en layout som har en innehållsruta och så väljer jag att klicka på infoga diagram. Och därefter så väljer jag vilken typ av diagram jag vill ha och så klickar jag på okej. Och sen händer det något lite speciellt. För nu hoppar det upp ett nytt program här. Nämligen Excel. För att här har PowerPoint en koppling till Excel. Och den gör att jag får nu upp ett Excel-blad där jag ska skriva i värdena för mitt diagram. Jag tar och flyttar den lite så vi ser vad jag gör. Det kanske vi ändå inte ser. Jo, nu kan vi se lite. Och då är den alltid för ifylld. Men då kan jag bara ändra den här texten. Om jag inte vill använda alla de förifyllda som finns så ser du att det finns en liten blå ruta här nere. Jag kan dra och flytta i den så ändrar jag liksom hur mycket som ska komma med i diagrammet. Och på samma vis som jag vill ha fler element i diagrammet så får jag ändra och flytta åt andra hållet. Men när jag är klar med min text som ska vara med i diagrammet och har valt och tittat att den finns där så kan jag bara stänga den här Excel-fönstret igen. Jag klickar på stäng och stänger det. Och sen är jag tillbaka inne i PowerPoint igen. Och här är det på samma vis som det var med SmartArten så att det finns färdiga designer att välja på. Till exempel den. Tycker jag ser trevlig ut. Och här finns också snabblayouter så att jag kan välja hur jag vill visa min text i diagrammet. Och delar i diagrammet som jag inte vill ha med, jag tycker till exempel inte att det behöver vara en rubrik där som att jag redan har en rubrik där nere. Kan jag bara markera och så trycka på delete för att ta bort hela den rubriken. Och om jag vill skulle jag kunna göra den här rutan lite större så att diagrammet syns mera. Så någonting, nu är jag rätt så nöjd med mitt diagram.